Ja, vi föddes ju den 14 januari 1944 och mor då, innan hon kom in på BB hade hon fått besked om att det skulle bli mer än en i födseln. Sen visade det sig att det så småningom blev trillingar. Helt plötsligt så var det 5 stycken barn i det här lilla huset om ett rum och kök. Vår far jobbade som skogsarbetare och hade ett tufft och hårt jobb. Och mor hade, hon hade i princip fullt upp med bara amningen i början. För det gick ju bara att ta en i taget, så det tog flera timmar att amma. Samtidigt hade vi också lite besvärligt. Vi hade till exempel inget vatten inne. Och då under vår uppväxttid, och genom att vi var så många, så drog prästen i Grycksbo, Kyle, igång en insamling så att vi kunde inreda övervåningen och få lite mer utrymme. Och den insamlingen gav ett antal, 10 000 kronor då, så att vinden var inredd så att vi fick lite större utrymme. Så eftersom Göran och jag var enäggsfilar så höll vi ihop otroligt mycket. Så, och den tredje gick mera för sig själv då. Det är väl ganska normalt. De är enäggstvillingar, de har delat på ett ägg och jag har varit ett eget rötägg. Men alla tre hade ju likadana kläder och det var viktigt. Så det var mycket jobb för vår mor. Någon smutsade ner sig i någon vattenpöl eller lera eller sånt där, så då skulle alla tre byta kläder igen. Ja, det bästa med min bror är att han är ju ändå min bästa kompis. Vi har gjort väldigt mycket tillsammans. Det är liksom, fast vi är två så är vi nästan en. Min bror Bengt är halva Göran och jag är halva Bengt. Vi var ju otroligt lika då när vi var yngre. Vi var som två bär. Ja, vi har ju påverkats av varann helt klart och hela livet. Och vi har, trots att vi var skilda i avstånd då, Bengt bodde i Stockholm och jag bodde i Grycksbo eller i Råg, så har vi ändå haft daglig kontakt. Varje dag har vi ändå hört av varandra. Ja, vi tänker i stort sett lika. Vi har haft samma intressen. Det är liksom svårt att förklara. Man har blivit sjuka samtidigt. Och jag vet i skolan, när den ena skulle sjunga upp, det var en av dem som med FN inte kunde sjunga. Men de bytte på tröja och sen gick den andra upp och sjöng. När vi gick kanske i tredje klass eller sånt där och skulle ta simborgarmärke så mäktade faktiskt inte jag med där. Och Bengt och jag var ju väldigt lika då, så att Bengt tog faktiskt simborgarmärket både för egen del och han tog även märket åt mig då. Det var ingen utav ledarna som märkte då. Det har jag kvar än som ett trevligt minne på min märkeskuld. Vi blev mer och mer idrottsintresserade. Jag tror att det sköt fart framför allt efter olympiaden i Helsingfors 1952. Då gjorde vi också egna olympiader. Vi hoppade stav och vi hoppade höjd och vi sprang. Och vi hade även andra hus för oss. Vi red bland annat på våra kor. Jag kommer till och med ihåg då, vi hade ju utöver dem här korna så hade vi även en gris och lite höns, och jag vet att Ingvar red på grisen som bodde i en liten svinstia och en liten inhägnad. Men han tippade av då i rena lervällingen och då vet jag att mamma definitivt inte var glad. Jag vet även då de första bandyklubborna gick ju pappa ut i skogen och högg en björk och tog böjen utav roten och dela den här björken. Det var liksom vår bandyklubba när vi växte upp. Men 1957 då flyttade vi till Grycksbo efter vår mor och fars beslut. Och vi idrottade ju alla tre, både fotboll och bandy, och det var ju rätt så unikt att det förekom trillingar i ett lag. Jag är väldigt stolt över min uppväxt och väldigt stolt över våra föräldrar. Den gemensamma idrottskarriären startade väl egentligen i vår födelseby Råg då, där vi ofta lyssnade på radion, fotbollslandskamp eller hockeylandskamp.
Och sen gick vi ut då på lilla fotbollsplan och försökte vara de här duktiga idrottsstjärnorna som vi precis har lyssnat på. Ja, sen flyttade vi till Grycksplan 1957 och det var väl där det började egentligen, mer organiserat. Ja, först interna serie och sen pojklag och så småningom juniorlag. 1969 då sökte jag in på Bosöns idrottsfolkhögskola, kom in där, så då särade vi på oss. Sen blev jag värvad utav Nynäshamn, jag tror det var 72-73 när de hade gått upp i Allsvenskan. Så då spelade jag för Nynäshamn i Allsvenskan. Och det är också ett lite roligt minne då att vi vann faktiskt var sin allsvensk match då. Och när det gäller fotbollsdelen så mötte vi varann i någon vänskapsmatch som du kanske kan berätta lite mer om. Ja, jag spelade i IFK Sollentuna. Jag var spelande tränare där då. Och då mötte vi, vad hade vi, ett träningsläger i Rättvik och fick spela en träningsmatch mot Grycksbo på Tandsvallen i Grycksbo. Och då kom jag ihåg att jag drog iväg ett skott från 40 meter och träffade Göran i bröstet. Han tappade i luften totalt, så jag var ju livrädd att jag hade gjort honom allt för illa, men han fick lite syre så småningom. Ja, de hade väl lite hetsigt humör. Båda två åtminstone på när de idrottade. Både på bandyplan och fotbollsplan. De gav ju allt alltså, men de hade väl humör emot sig vissa gånger så att säga. Jag hade mycket energi just när jag idrottade. Jag är lugn på sidan, men jag blev en helt annan människa på plan. Och jag hatade att förlora och ville helst vinna. Då kanske det blev lite väl tufft ibland, men jag fick mycket stryk själv också. Men jag levde mycket på vilja. Därför har gått framåt för mig också. Men jag vet, Göran fick en smäll så att han åkte i backen på en fotbollsmatch. Så den som gjorde var ju jag dit och nita på en gång. Men sen åkte jag på en riktig dagsel själv och då satt det. Och då var Ingvar skadad så han fick ju ta ambulans till Falun. Så att jag slog vad med läkaren om att Bengt eller Göran, så han höll på Bengtan och jag höll på Göran. Kanske 5 minuter efter Ingvar så var jag skadad, så att när han låg på akuten då så kom jag in helt plötsligt. Så jag vann 50 spänn på akuten. Ja, banden blev ju min huvudsport som ledare. Fotbollen kanske var min huvudsport mer som spelare. Men det första laget jag tränade var Nynäshamn. Och vidare Falu BS, Västerås, Baltic, Falun igen, Edsbyn. Och det senaste laget jag tränade var Hammarby 1996-97. Och samtidigt som jag tränade de här elitklubbarna så var jag också ledare för landslagen. Jag fick juniorlandslag under 5 år. U23-landslag under 5 år. Och var biträdande av landslaget i 2 år. Och framgångar på klubbnivå, det är framförallt 3 världscupsegrar. 1 Europacupseger. 2 SM-finaler. 1984 blev jag utsedd som årets ledare inom svensk bandy. Och då fick jag det här diplomet. Och det är en utmärkelse som jag är stolt över. Och den perioden hade jag bland annat juniorlandslaget. Jag hade dem under 5 år. Vi förlorade inte en landskamp under de 5 åren. Och vi blev världsmästare vid 2 tillfällen. Så det här diplomet, det innebär att jag går in gratis på all bandy i Sverige resten av mitt liv. Och sen när det gäller bandy då så kom jag med i juniorlaget relativt tidigt och utvecklades senare även till A-lagsspelare i bandy, och där gjorde jag väl debut i A-laget som 17-åring 1961. Jag vet att vi gjorde en match i Forsbacka som för min del gick otroligt bra, alltså en av mitt livs matcher. Och då hade jag turen att Spejan var där då, så att då var jag värvad till Edsbyn.
Men jag kommer med glädje ihåg en match som vi spelade på, studenternas mot Sirius. Kanonis. Mycket folk. Han som var kapten då för bandylandslaget var där och tittade på. Och jag vet inte om det var orsak till att jag även då gjorde en kanonmatch och hade väldigt fina referenser i tidningarna dagen efter. Det är också en match som jag gärna kommer ihåg. Och jag kommer till och med ihåg detaljer. Vissa räddningar, bland annat en i krysset som man tog i en hand. Och ett par utrustningar som fortfarande sitter etsade i minnet. Jag vet att Åke Strömmer kallar mig för kamikaze, dödspiloten. Ja, efter Edsbytiden när jag fick en förfrågan från Fordebies att skriva på för dem. Då tog ju Falun sitt första SM-tecken någonsin. Och det var en säsong som var blandad med både glädje och sorg. För vid jul då låg vi faktiskt sist i serien. Men sen lyckades vi vända trenden och vinna en hel del matcher. Och sista matchen lyckades vi avgöra mot slutet och vann med 4-2. Och var i SM-final. Det var stort, jättestort för alla grabbar då i Falun. Det var ju faktiskt första SM-finalen Falun spelade. Och SM-finalen gick på Söderstadion. Och den matchen spelade vi mot Sandvikens AIK. När matchen var slut så hade vi vunnit med 2-0. Efter matchen och banketten och allt det här så kände vi oss alla som kungar i lilla Falun VS. Även hemresan då när vi kom hem till Stora torget i Falun möttes vi upp av en publik som var ungefär 3000 då på Stora torget. Då. Vi stod på rådhustrappan och vinkade. Ja, jag har flera intressen. Jag har hållit på rätt så mycket med hantverk och i form av akvareller och koppargrafik, silversmide, täljedjur och gubbar och gummor. Jag har tagit fram roghästen, för varje by i Dalarna ska jag ha sin egen häst. Så för 15 år sedan tog jag fram en speciell modell som ska symbolisera byn Rog. Ja, jag har ju varit samlare och varit intresserad av idrott sedan unga år. Och små samlarbilder, de låg antingen i en kola. Den här kolan, den är från 1930-talet. Den hette Alfa. Och då låg det små såna här bilder inuti asken. Och det har jag komplett samling. Det är 1720 bilder. Så beslöt jag att jag måste efter allt samlande göra någonting utav det. Framförallt min idrott eftersom jag höll på i så många år. Så då beslöt jag att jag skulle försöka få ihop ett idrottsmuseum. Och det intresse, det är väl det som jag håller på med mest idag. Jag har en massa grejer. Folk som kommer hit och tittar. Jag har haft rätt så mycket besök nu under hösten. De tycker jag är hur roligt som helst. Och den vanligaste kommentaren de har, det är, oj, det kommer jag ihåg. Då kan det vara 40 eller 50 år sedan de har sett just de grejerna. Bengt har sitt museum uppe i Rog där och Göran, han ger ut böcker lite då och då. Så att de provar ju på det mesta. Det första jag skrev i Falun då var bland annat om min egen stadsdel. En stadsdel som heter Gamla Herrgården. Har anor då, ända tillbaka till 1200-1300-tal. Sen tycker jag naturligtvis om att bevara det gamla som finns. Och har jag renoverat en gruvstuga från 1600-1700-tal. Gruvstugan är ju en av de bäst bevarade i hela Falun då. Det påstås till och med att det kanske är ett av Faluns äldsta hus som är bevarat. Det är ju som sagt var då dåtidens boende för gruvarbetare och hyttarbetare på 1600-1700-talet. Hela familjen bodde ju i ett enda rum. Mina timmar gjorda på fritiden och då handlar det om ungefär 2500 timmar totalt. Ja, sen andra intressen som har poppat upp då på senare tid. Kanske
sen 3, 4, 5 år tillbaka var att jag hade en idol som heter Elvis Presley, så att jag har samlat även vinyl då från hans tid och äger idag en relativt stor samling vinylskivor av Elvis. Många av dem faktiskt rariteter, och antalet idag i samlingen är ungefär 1200 olika skivor. Jag hade haft problem med flera år, men det hände ingenting. Jag hade haft diskbråck tidigare som haft problem. Jag trodde det var det som spökade igen, men till slut så vädde jag ett PSA-prov själv då, och då visade det sig att det var, låg väldigt högt, så jag fick fortsätta undersökningar då. Det visade sig att jag, efter skelettröntgen och lite annat, hade cancer i både prostatan, plus att det hade spritt sig till mitt skelett. Och då fick jag besked från läkaren på telefon att det går inte att göra någonting, det är obotligt. Och det var ju ett slag i skallen. Och det har ju också visat sig att även här så hör vi ihop. Våra andra bröder har också tagit prov, men det är inga problem för dem. Men vi enäggstvillingar, vi hade samma problem då. Så det är säkert genetiskt betingat. Och jag är väl ändå kanske lyckligt lottad då, jämfört med Bengt, genom att mitt hade inte gått så långt då, så att jag hade fått spridning. Så idag är jag opererad sedan drygt 2 månader tillbaka och har fått besked om att PSA idag inte är mätbart. Då, så att det här beskedet som jag fick nu då är ju av den bästa julklapp jag har kunnat fått då, genom att operationen är lyckad. För egen del har jag gått med i en samtalsgrupp då som omfattas av sådana som har haft prostatacancer och blivit åtgärdad då efter olika metoder. En del har opererats och en del har strålats och en del har fått hormonbehandling. Tanken med det då är att vi ska hjälpa dem som kommer efter oss. Det tror jag kan vara ett oerhört stort stöd. Jag vet själv när jag fick beskedet då att cancer är ju väldigt laddat ord. Vad händer nu? Kommer jag dö eller vad händer? Vem ska jag fråga? Jag tror att vi kan vara ett stort stöd för de som kommer efter oss. Men nu får jag bromsmediciner och all medicin har ju utvecklats, så det går säkert bra i många år framöver. Men visst grubblar man på det ibland, framförallt i stunder när man är ensam och mest kanske när man har svårt att sova. Då kommer man in på tankar som man kanske inte borde göra. Men jag tycker det går bra. Vi får ta fram den här viljan som vi hade på plan och leva vidare.